Ja, då är det min tur att berätta lite grann. Och även den här historien handlar om emigranter lite grann. Ska vi se om jag får till min bläddring här. Så där. Nu tror jag man. Så att det som jag gjorde är att jag började söka efter emigrantättlingar och jag finner en ökänd person kan jag säga. Och jag stöter ju på många som börjar släktforska och som håller på olika länge i mitt jobb här på kundtjänsten. Och jag brukar alltid säga att inget livsöde är ointressant att utforska. För jag har hört fler än en säga att ja, men jag har ju bara bönder i min släkt. Det är ju inget intressant. Men det kan finnas jättemycket intressanta livsöden även bland bönder. Det jag nu ska berätta, det handlar inte om bönder, utan den här släktgrenen, där var det många som jobbade inom skräddaryrket. Men en valde en annan bana, eller det var säkert flera, men det var en som blev sjöman. Och det är den mannen som jag följer lite grann och där jag hittar lite intressanta grejer. Men jag ska ta det från början. Min farfar Nils, han släktforskade hela sitt vuxna liv. Han satt på landsarkiven i Göteborg och Lund på 1920-talet och även senare. När han sedan dog 1969 så tog min farmor över släktforskningen. Och min farmor Karin, hon gjorde senare varsin släktbok, en perm till vart och ett av sina fyra barn. Och den här permen som min pappa fick, den tyckte jag var jättespännande att titta i. Och det är det som är grunden till mitt släktforskningsintresse. Det är både fördelar och nackdelar med att ärva släktforskning. Det finns inte källor för alla uppgifter, så var det för mig. Utan det var en del kopior och brev från olika pastorsexpeditioner. Det finns väldigt mycket material men inte exakta källor på allting. Det här har säkert funnits men en del kan ha försvunnit på vägen. För det är ju ändå 53 år sedan Nils dog. Jag då och min sida, jag har fått följa upp och komplettera den här släktforskningen. Och även min mamma släktforskar. Och det vi har undersökt och forskat själva, det visar att farfar Nils uppgifter stämmer. De är korrekta. Och han gjorde ju naturligtvis ett grundligt arbete. Och på bilden här ser ni då min farfar Nils som ganska ung. Och jag hittade hans namnteckning i en bouppteckning. Så att då kunde jag göra ett skärmklipp av den. Från projekt Runeberg står det lite grann om min farfar och jag har strykit under där då där det står vilka hans hobbies var, att det var historia och genealogi. Och på höger sida är en bild av en del av en sammanställning som han gjorde av Gustav Synnerdal som levde då 1843 till 1931. Han har skrivit lite grann kortfattat om denne Gustav. Och så står då vem han var gift med och så står barnen uppräknade. Och en bra grej med den sammanställningen det är att där står det bara ett förnamn. Vilket jag då tolkar som att det här är tilltalsnamnen till personerna. Det kan ju ofta vara svårt att veta tilltalsnamnen på de som föddes då några generationer tillbaka. Det jag gjorde det var att jag utforskade min farfar Nils, hans mammas anor och hans mamma hette Tora Synnerdal och hon föddes 4 januari 1881 i Norrköpings Olai i Östergötlands län. Namnet Synnerdal det kommer ursprungligen från Toras farfars far Anders Synnerdal som föddes 1774 i Sunnersbergs församling i Skaraborgs län. Efternamnet ändrades av en del sen till Synnerdal och nu finns det ättlingar som heter både Synnerdal och Sunnerdal. Och då i mitt arbete med att kartlägga ättlingar i den här släktgrenen så hittade jag en extra intressant grej. Och Sunnersbergs församling är utmärkt på kartan där som ni kan se ligger på Kolland norr om Lidköping vid Sveriges största sjö Vänern. Och jag har även en bild där på Sunnersbergs kyrka som jag naturligtvis har besökt. Jag jobbade med att kartlägga ättlingar till Toras pappa och han hette då Gustav Synnerdal.
Och jag följer personerna från husförhörslängd till husförhörslängd genom att alltså, följa dem från vaggan till graven helt enkelt. Och eftersom de här levde under den period de gjorde så är det väldigt enkelt och smidigt att göra det här med hjälp av befolkningen i Sverige då, vårat största register. Här har jag öppnat en husförhörslängd från Norrköpings Olai. Där då Gustav Synnerdahl står med sin hustru Albertina Wilhelmina Svensdotter och deras barn står uppräknade under. Men det som fångade mitt intresse, det var notisen som står ute till höger. Och jag zoomar in då så att det går att läsa de här noteringarna och de är då för sonen Gustav Wilhelm. Dels så står det på nedre raden att han var inskriven vid Norrköpings sjömanshus 1888. Sedan är då årtalet 1888 och inskriven överstruket och så står det istället avförd då och så att han avförd 1892. Men det mest intressanta var det var det som står ovanför. Det står vistas enligt faderns uppgift sedan 5 år tillbaka och att han är gift i Australien. Och det här det hade inte min farfar Nils följt upp i sin släktforskning. Inte vad jag har kunnat hitta i alla fall. Det är ganska förståeligt. Det är ju inte lika lätt att söka uppgifter på andra sidan jordklotet som det är idag. Tack vare internet. Jag hade även tidigare sett att den här Gustav Wilhelm var inskriven i sjömanshuset. Och nu kan jag då söka efter uppgifter där. Så att jag hittade honom som inskriven 1888 och som avförd 1892. Enligt uppgifter så var han ju då sedan flera år i Australien. Så det verkar ju som att han har klivit av någon båt i Australien. Och det här det är sånt som jag behöver forska vidare på för att se om jag hittar några uppgifter. Jag har ännu inte hittat någonting om att han skulle ha rymt, men jag har inte sökt riktigt överallt än. Och jag kan även då tipsa om den föreläsning som vi har haft om sjömän och sjömansforskning som finns på vår YouTube-kanal. Jag kan hitta uppgifter om att Gustav Wilhelm etablerar sig i Australien. Och för att söka efter uppgifter utanför Sverige, då behöver jag använda mig av andra sökvägar än ArkivDigital. Via Family Search hittar jag en del uppgifter. Och jag hittar bland annat då en vigselnotis mellan Gustav Wilhelm Synnerdahl och Honora Agnes Kennedy. Hon var från Irland enligt de uppgifter jag har hittat. Jag hittar även födelsenotisen för deras första son som då föds ungefär 1 år efter vigseln. Och paret de får sedan 2 söner till. Och de här bilderna de har jag hittat då på Family Search. Men det här det gjorde att jag blev nyfiken. Hur hittar jag ännu mer uppgifter om det här? Vad hände mer med Synnerdahls i Australien? Blev de kvar där eller vad hände? Ja, då gör jag ju det enklaste som går att göra. Då. Jag sökte på nätet. Jag googlade helt enkelt. Så jag skrev in Synnerdahl och Australia. Och då skrev jag Australia för att få med fler engelska träffar. Det skrev jag i sökfältet. Och jag fick ju lite träffar från Ancestry och även något MyHeritage. Men jag fick framförallt träffar med ett överraskande innehåll. Det står här, The Remarkable Life of Carl Synnerdahl. Alltså ett anmärkningsvärt liv för någon som heter Carl Synnerdahl. En blind bank robber, blind bankrånare. Ja, det låter spännande det här med bankrånare. A criminal barrister looks back on blind man's bluff. Alltså någon blind man som har bluffat och lurats. Vad är det här för spännande jag hittar? Jag går vidare där. När man inne har gjort en Google-sökning så kan jag klicka på bilder istället. Då kan jag se vilka bilder som de matchar mina sökord. Och här hittar jag bilder då på den här Carl Synnerdahl. Och där står det då på den uppe till vänster bilden att någon Carl Synnerdahl, då någon bankrånare, bankrobber, att han har dött. Det är lite bilder där från sådana här typiska när någon har, ska ställas inför rätta eller någonting att man tar en bild framifrån
en från profilbild och som en skylt med namn och vissa födelseuppgifter. Vad hittade jag då bakom de här rubrikerna när jag gjorde den här sökningen? Ja, den här Carl Synnerdahl, han var yrkeskriminell. Hans specialitet, det var att råna banker. Han åkte fast flera gånger och tillbringade många år i fängelse. När han inte satt i fängelse levde han en del jetset-liv i Sydostasien. Och det här där varvade han med att återvända till Australien. Han blev dömd för ett bankrån och fick ett långt fängelsestraff. Men då kom han ju på hur han skulle kunna rymma. Han skulle låtsas som att han var blind. Och det här gjorde han och han blev undersökt av läkare och någon erkänd ögonläkare där i Australien undersökte honom och bekräftade, ja, den här mannen håller på att bli blind. Han blev efter en tid på ett vanligt fängelse överflyttad till ett fängelse med lägre säkerhet. Han var ju blind, men det tog inte lång tid innan han rymde. Och det här, det gav upphov till stora rubriker när den blinde fången rymde. Blind prisoner escapes. Och att det var då en stor jakt för att hitta då den här förrymda fången. Och på bilden till höger så står det lite mer sammanfattat då om det här. Att det står att han var anklagad då för att ha rånat National Bank of Australia i Brisbane. Och kommit över då mer än 130 000 australiensiska dollar. Jag vet inte hur mycket det är värt i pengar, hur mycket det var värt då och inte nu heller. Men det borde vara ganska lätt att kolla. Han arresterades i Hongkong och i väntan på utlämning då till Australien så fick han vara en månad på någon psykiatrisk klinik, står det där. Och det var under den här tiden som han kom på att ja, men jag kan låtsas vara blind för att enklare eller för att komma undan fängelsestraffet då. Här står det även då att han som låtsades vara blind i 2 år. Det tog alltså då ändå så pass lång tid innan han då blev överflyttad till det här andra fängelset. Men tiden i frihet blev inte lång. Jag har hittat uppgifter om att han togs till fånga igen efter 2 månader och fick sedan sitta av resten av sitt straff. Och den här Carl Synnerdahl, han skrev sedan en bok som hette Hoodwink om sitt liv och sin spektakulära flykt från fängelset. Och boken den filmatiserades även 1981. Jag har hittat i de här uppgifterna där att han tydligen inte var riktigt nöjd med boken och skulle skriva en ny bok. Men det verkar dock inte ha blivit något av med någon ny bok. Och Carl Synnerdahl, han levde sedan ett lugnt liv de sista åren och han dog då 2 maj 2020. Och när jag gjorde min första Google-sökning på det här, det var en tillfällighet, det var ungefär en månad efter att han hade dött då. Så att då var det ju fortfarande att jag kunde hitta de där rubrikerna med att han hade dött helt enkelt. Men då är ju frågan, är den här bankrånaren släkt med min Synnerdahlsgren? Jag fortsätter ju då att utforska levnadsödet för den här Gustav Wilhelm Synnerdahl. Han var född 1867. Han som då alltså emigrerade eller rymde eller vad han gjorde, men han hamnade i Australien. Och med hjälp av Ancestry och Family Search så hittade jag då uppgifter som jag kunde jobba vidare med. Jag gick också med i 2 släktforskargrupper på Facebook för släktforskning i Australien. Och släktforskare i Australien, de är hjälpsamma, precis som släktforskare i Sverige. Och jag har fått material och tips som jag kan jobba vidare med. Och det här fick jag bara inom några dygn efter att jag hade frågat. Jag forskade vidare, la släktforskningspusslet med de uppgifter som jag hade hittat. Och ja, det stämde. Den här Carl Synnerdahl har koppling till Sverige och till min släktgren. Och här har jag gjort ett släktträd då som visar släktskapet då mellan den här ökända bankrånaren i Australien, Carl Synnerdahl, och släktskapet med mig och min pappa. Och jag har då börjat högst upp där med en Anders Synnerdahl som har en son, så att man visar hur namnet Synnerdahl har gått vidare. Och så ser ni där Gustav Synnerdahl och ett antal barn. Där är det Gustav Wilhelm. Jag har markerat emigranterna med blått.
Och sen till höger står då Tora Synnerdal som då var min pappas farmor. Och om man visar här på den här nivån här så är de syskon. Nästa nivå här, där är de kusiner. Och där har jag märkt här med 1C. Och det står då för engelskans first cousin. Och nästa nivå här, då är det syssling eller tremänning som många säger. Eller nästkusin om man bor ner i Skåne. Och här visas då att Karl och min pappa är sysslingar, tremänningar. Den här Gustav Wilhelm då, han som alltså var den som först hamnade i Australien. Och vad jag har hittat så verkar det som att han återvände till Sverige. Han tar livet av sig på nyårsafton 1908 genom att skjuta sig i hjärtat. Det finns då alltså en notis om honom i dödboken för Norrköpings Hedvig det här året. Och där står det inflyttad från Hobart, Tasmanien. Det är den här stora ön precis söder om Australien. Och det står ingen notis om att han har, att det har skickats någon avisering från Australien till Sverige. Men jag behöver hitta ytterligare uppgifter som visar då att han emigrerade igen från Australien och återvände till Sverige. Så att det finns mer att göra på den här släktgrenen. Och sen den här bilden är beskrivande tycker jag, för att släktforskning är som att gå en labyrint. Ibland är det enkla vägar, raka vägar. Ibland är det återvändsgränder. Och oftast så är det väldigt krokiga vägar till resultatet.